Hej alla fantastiska fans där ute. Det är Musse och Helium här. Och kul att du nu ska lyssna på våran dramatiserade ljudbok som är fylld av ljudeffekter, filmmusik och där man får höra hur alla karaktärer låter. Alltså hur de pratar. Ja, alltså det är ett väldigt spännande och roligt äventyr. Verkligen. Så nu ska inte vi babbla någon mer, utan önska dig en magisk lyssning. Ja. Så, puss och fis. Puss och fis. Du lyssnar på I duvjägarnas klor, bok 4 i första serien, av Camilla Brink, Musse och Helium. Här fortsätter färden för Musse, Helium och katten Sigge, som nu lämnar det trygga Lindrisia för att ta sig över gränsen in till djurriket igen. Men duvjägarna anar att något är på väg att ske och har placerat ut vakter längs hela gränsen. Nej. Det låter inte bra. Nej, det är inte optimalt. Det är inte optimalt. Det är jättedåligt. För att slippa gå den långa vägen får vännerna åka på prinsessan Fräs flygande hundar, Galantus och Prutt-Prutt. Men vänta lite nu. Han kan ju inte kallas för Prutt-Prutt, stackaren. Jo, men det gör han faktiskt. Han har haft problem med magen sedan han föddes. Nej då, det var inte bra. Nej, och vi vet inte riktigt vad det är som är problemet, men han pruttar otroligt, otroligt mycket. Äventyret blir allt farligare och djurriket kryllar av duvjägare. Men hur ska vi komma ut ifall de har satt vakter överallt vid gränsen? Ja, men precis, det går ju inte. De kommer ju ta oss på en gång. Ja, så prinsessan Frä förser dem med varsin påse magiskt pulver som ska göra dem osynliga. Va? Är det sant? Ja, det är ett förtrollande pulver. Oj, oj, oj. Vad coolt. Verkligen, så häftigt. Och nu är de på väg. På varsin flygande hund svischar Musse, Helium och katten Sigge fram över Lindrisias snötäckta landskap i jakten på guldosten. Oj, så vackert det är. Verkligen. Kolla, där nere springer Galaha. Va? Gör han? Ja, jag ser honom. Där springer han. Ja, det gör han. Gud, så skönt att vi är uppe i luften nu. Tack, Prutt-Prutt, för att vi slipper gå. Ja, tack. Nej, men titta. Där är gränsen till djurriket. Vi är framme. Ja, ja, vi är framme nu. Kul att flyga, det är det. Men ändå skönt att komma ner på marken, det må jag säga. Jag håller helt och hållet med, Musse. Duktig, Vove. Ja, det gjorde ni bra. Nej, men stackars Prutt-Prutt. Stackars din mage. Ja, stackars lilla vofsingen. Nu tycker jag vi hoppar ner på marken innan fisen kommer upp hit. Ja, ja, fort då. Hoppa. Oh, hej! Jaha, hoppar du ner före mig? Ja. Jaha, då hoppar jag då. Åh, hej. Varför måste ni säga åh hej varenda gång ni hoppar för? Det är väl bara att hoppa? Jo, men det känns ju roligare att säga åh hej. Ja, åh hej. Ja, fast nu kan ni väl ändå sluta att hoppa? Ja. Ni är redan nere på marken. Ja, det är sant. Galantus och Prutt-Prutt. Nu är det dags att flyga hem till Fräen. Ja, hälsa så mycket. Och tack för en säker flygning. Mm, det var roligare än jag trodde det skulle vara. Ja, var rädda om mig nu.
Hej då! Ja, hej då med er! Oj, oj, akta vingen! Oj, de är så stora! Wow! Alltså, det är så coolt! Hej då! Hej då! Åh, vad fina de är! Ja, det är de finaste hundar jag träffat i hela mitt liv! Nej! Va? Musse! Helium! Ja, vad är det? Stå still! Varför det? Ser ni vad jag ser? Åh, nej! Du jägar det! Frö hade rätt! Ja. De visste tydligen om att vi skulle komma! Sigge! Ja? Än så länge så står vi på den andra sidan av gränsen. Ja. Men vågar de sig in i Lindrisia? Nej, hit in kommer de inte. De fryser ihjäl på 0 sekunder. Vilken tur. Ja. Men nu kommer det fler. Ja. Kan de se oss? Ja. Va? De ser oss lika tydligt som vi ser dem. Jaha. Oj då. Men vad gör vi nu då? Det är nu vi ska använda det magiska pulvret som vi fick av Frö. Ja, bra idé. Ja. Så vi kan gå förbi de där skruttfåglarna. Ja, just det. Alla tar det lugnt nu. Ja. Och så tar vi fram våra påsar med det magiska pulvret i. Okej. Jag har redan tagit fram min. Ja, klart du har. Ska alltid vara så snabb med allt. Musse, har du påsen nu eller? Ja, jag har den här. Oj, jag höll på att tappa den. Musse, sluta skräms. Det är inte läge att tappa påsen nu, Musse. Nej, jag skojade bara. Okej, då skulle vi ta upp lite av det magiska pulvret. Ja. Och så skulle vi lägga det i handen. Mm. Kasta det över oss. Aha. Och så kommer vi bli osynliga. Ja. För ett litet tag. Ja, just det. Är alla klara? Ja, vi kastar på tre. Okej. Ett, två, tre! Musse, du försvann! Oj, nu är du också borta, Helium! Ja! Ja. Var är Sigge? Sigge! Ja! Sigge! Ja! Var är du? Ja, men jag är här, Musse! Vänta lite nu, vad är det som händer? Jag ser inte dig heller, Sigge! Gör du inte? Jag orkar inte! Vadå? Det verkar som om Frö har glömt att berätta en rätt viktig detalj. Vilken detalj då? Ja, kanske att vi inte bara blir osynliga för duvjägarna, utan även för varandra. Nej, det är ju inte bra alls det. Nej, tack för den informationen, Musse. Äsch, det var så lite så. Ja, men vad gör vi nu? Det här är uppenbarligen ett väldigt stort problem. Ja. Det är ju lite svårt att veta om alla går åt samma håll när vi inte ens kan se om alla går åt samma håll. Ja, men vi får väl skrika då vilket håll vi går åt. Hittat, hittat, hittat. Fast Musse, då kommer ju duvjägarna höra oss och ta oss ändå. Precis. Ja, det är ju sant. Hör de oss nu också, Sigge? Nej, inga ljud går genom gränsen. Ja, tur det. Annars skulle de ju höra våran plan. Mm, vår superplan som inte riktigt går som vi har tänkt oss, va? Nej, här står vi som osynliga fåntrattar och ser inte ens varann. Nej, lite roligt är det faktiskt. Ja. Vet du vad tant Camelina hade sagt nu, Sigge? Nej. Kul. Roligt. Ja, det hade hon. Ja, fast jag tycker inte det här är så himla roligt. Nej. Inte ifall vi inte vill dö här och nu. Dö? Nej, absolut inte. Okej. Vi måste skärpa oss. Vad gör vi nu? Jag har en plan. Bra, Sigge. Mm. Jag går fram till en av buskarna där borta. Aha. Vilken buske då? Det är ju massa buskar här omkring. Precis. Ja, men om jag får prata klart så kanske ni kommer förstå det. Okej. Vi är tysta. Japp. Tyst nu, Helium. Hur som helst. Jag går fram till en av buskarna och så börjar jag skaka i den busken. Och då vet ni vilken buske jag står vid. Okej. Men vad gör vi sen då? Då går ni fram till den busken som skakar. Mm. Och då kommer ni förhoppningsvis att känna min kropp. Ja! Aha, du menar att vi kommer gå in i dig typ babbong? Ja, typ så. Rakt in i en kattmage babbong. Ja, men det är ingen dum idé faktiskt. Nej. För då är vi alla samlade. Japp. Men vad gör vi sen då? Ja, men precis. Vad gör vi sen då? När ni har hittat mig... Ja. Mm. Då klättrar ni upp på min rygg. Okej. Aha, smart. Ja, eller
Varför är det så smart? För då smyger jag förbi duvjägarna med er på ryggen. Ja. Och då vet vi att alla är med. Åh, du är ett geni, Sigge. Äsch. Du är ett geni. Ja. Nej, det är inget. Vardagliga idéer bara. Jaha. Varför kommer inte jag på såna där vardagliga idéer för? Ja, men det gör du ju, Musse. Ofta. Ja, så gör jag. Vadå till exempel? Ja, jag kom inte på någonting precis nu. Men jag ska tänka på saken. Ja, återkom när du kommer på någonting. Mm. Hörrni, vi har inte tid att stå här och prata någon mer. Nej. Vi måste agera nu. Ja, helt rätt. Går du till busken nu då? Ja, jag går till busken nu. Ja, det är bra att du går. Nu går jag. Men hur många gånger kan man säga att man ska gå till en buske? Är du framme snart eller? Ja, nu är jag framme. Men titta Helium, en dansande buske. Ja, det är klart att det finns dansande buskar här i Lindrisia. Ja. Det är jag som skakar i busken. Det är vår plan. Kom hit nu. Ja, såklart. Just det. Han skulle ju skaka i busken. Kom, Helium. Japp. Minnet är bra, min kort. Skaka på, Sigge. Vi kommer. Jag skakar. Det är så konstigt här. Vi inte ser varandra. Är du med, Helium? Ja, jag är med. Jag går mot den dansande busken. Ja, det ser så roligt ut. Även om jag vet om att det är Sigge som står och skakar i den. Ja, det här hade man velat ha på film. Ja. Där tog det stopp. Sigge, är det du? Det är min mage. Aj, min rumpa. Jag slog i min stackars lilla rumpa. Stackars din rumpa. Stackars min mage. Ni gick rakt in i min mage. Förlåt, det var inte meningen. Men det är lätt hänt när det är osynlig, Sigge. Ja, vi såg det liksom inte. Eller vi ser det inte heller. Nej. Okej, men klättra upp på min rygg nu. Fort. Helium, du först. Okej. Akta pälsen, dra inte så hårt. Nej, förlåt. Lugn nu Helium, vi vill inte ha en snaggad Sigge. Jättekul, ja. Upp du också nu Musse. Ja, okej. Jag kommer nu. Nu är det fokus som gäller. Ja. Det här handlar om våra liv. Ja. Oj, vad många duvjägare har kommit nu. Verkligen. De står ju och tittar rakt in på oss. Nej, Helium. Det ser bara så ut. De kan ju inte se oss. Nej. Men de undrar nog vart vi har tagit vägen. Ja, det kan de undra. Ni kan inte se oss. Ni kan inte se oss. Musse. Ja. Jag tycker det känns obehagligt ändå. Ja, vi måste sköta det här snyggt nu. Blir vi tillfångatagna så kommer vi inte att överleva. Men sluta prata om att inte överleva nu. Ja. Vad händer med den positiva andan? Det här kommer att gå jättebra. Ja. Nu fixar vi det här. Jag håller med. Nu gör vi det här. Ja. Okej. Då sitter ni helt tysta och stilla uppe på min rygg. Mm. Och så smyger jag förbi alla duvjägarna som en tyst ninjakatt. Okej. Men vad är en ninjakatt för någonting? Ja. Ja, men strunt samma Musse. De är bra på att smyga i alla fall. Okej. Då kan du få vara en ninjakatt om du vill. Okej. Då kör vi. Då kör vi. När vi kommer ut på andra sidan gränsen så kommer vi att höra duvjägarnas läten väldigt högt. Oj. Då får vi inte... Inte? ...bli rädda och skrika. Nej. Nej. För då avslöjas vi på en gång. Oh, jag vet inte om jag klarar det här. Klart du klarar det här, Helium. Tror du det? Du är världens modigaste mus. Oh, tack. Nu får vi det här överstökat. Ja. Det blir bara värre ju längre vi väntar. Ja, och vi är inte osynliga för all evighet heller. Det vore ju dumt att stanna kvar här tills vi blir synliga igen. Ja, det ska vi inte göra. Vilken väg ska du ta, Sigge? Det är över 100 duvjägare där ute nu. Lita på mig. Jag är bra på att smyga. Bra. Ibland pratar man spåris med. Bladprataren sitter tydligen i min ryggsäck. Cool, det är bra. Och spåret är med mig. Nej, inte abobo och spåret. Bipop, allt kommer bli bra. Ja, allt kommer bli bra. Är alla beredda? Ja. Då går vi över gränsen och in i djurriket igen. Jag håller i din svans, Helium. Tack.
Oj, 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 vad många! Hjälp! Tyst, Musse! Ja? Där tog första kapitlet slut. Ja. Det är så spännande. Ja. Vet ni om att det här äventyret finns även som riktiga böcker som man kan bläddra i? Ja, de är fantastiska. Ja, men nu fortsätter vi lyssna. Oj, oj, oj. Jaha. Vi verkar klara oss. Ja. Man märkte inte när vi gick förbi dem, tror jag. Ja, och tur var ju det, Musse. Du höll ju på att avslöja oss helt och hållet. Nej, men vadå? Så farligt var det inte. Jo. Jag tycker ändå det var väldigt dumt att chansa med att dra bort en stjärtfjäder från en av duvjägarna när vi ska smyga förbi dem. Ja, jag håller med Sigge. Hur tänkte du egentligen? Ja. Jag hade kunnat avslöja oss helt och hållet. Jo, men det var nog det jag inte gjorde. Jag tänkte inte. Jag agerade bara. Jo, tack. Dumt gjort, Musse. Ja, jo, det var lite dumt kanske. Ja. Oansvarigt. Det är med. Förlåt. Bra snopen såg han ut i alla fall, den där duvjägaren. Ja, men eller hur? Alltså, hans min när jag drog bort den där stjärtfjädern. Det var det roligaste på bra länge. Ja, det hade man velat ha på kort. Sigge, ja. Vi måste skaffa en kamera till Helium. Hon är helt korttokig. Jaså? Nej, jag är inte korttokig. Jo. Nej, det är jag inte. Jag tycker bara att det är kul att ta kort. Man kommer ihåg saker då. Man kan minnas tillbaka. Du kanske ska bli fotograf, Helium. Ja, vilken bra idé. Det är det du ska bli. Nej, jag kan inte bli fotograf. Man måste vara jätteduktig då. Ja, men du kan ju bli vad du vill, Helium. Har du glömt bort det, eller? Ja, det är ju sant i och för sig. Ja, jag tycker det saknas bra djurfotografer. Eller hur? Det finns alldeles för många människofotografer. De ska jämt ta kort på allt och ingenting. Ja, det här är Helium. Ja, men vad är det för skillnad på en djur- och människofotograf då? En människofotograf har ingen aning om hur vi djur känner oss framför kameran. Nej. De vill ju till exempel bara ta en massa gulliga kattbilder på mig. Jaha, du menar så. Nej. Om jag skulle fotografera dig, Sigge, då skulle du få vara du. Ja, men det är ju för att du förstår mig. Men det gör ju inte en människa. Missförstår mig rätt, Sigge. Alltså, jag tycker om dig jättemycket. Men jag har lite svårt att se att du skulle bli söt på bild. Ja, fast jag vill inte se söt ut på bild. Jag vill se cool ut. Jaha. Det fixar jag, Sigge. Tack. Måste bara skaffa en kamera först. Hur ska jag se ut på bild då? Söt. Söt. Jag vill också se cool ut. Nej, nej. Va? Musse! Ja? Jag börjar se dig. Gör du? Nej då. Ser ni mig då? Ja, jag börjar se dig också, Sigge. Ja, stanna. Låt oss hoppa ner. Okej. Måste du tvärstanna sådär? Herregud. Stopp, stopp. Jag hoppar ner först. Mm. Och hej. Och här kommer jag. Och hej. Ja, men titta, där är ni ju. Ja. Tjena, tjena. Hej, hej. Himla skönt att förtrollningen har släppt nu. Ja, det är skönt. Alltså, det är andra gången jag säger det. Men jag måste säga det igen. Vadå? Sigge, jag trodde aldrig jag skulle bli glad över att se dig igen. Men det är du. Ja, attans, det är jag. Ursäkta? Ja. Någon som är glad att se mig, kanske? Ja, absolut, Siran. Tack. Ja, jag tycker faktiskt att det är väldigt skönt att ni båda är synliga igen. Ja. Jag tyckte det var obehagligt att inte kunna se varandra. Jag också. Ja. Skönt att förtrollningen är bruten nu. Mm, håller med. Ja, men usch vad det regnar. Vi måste ta av oss de här blöta vinterkläderna nu. Inte kallt längre. Nej, men det är väldigt blött. Vi måste hitta något torrt ställe där vi kan sova i natt. Ja. Ja, och det måste vi göra väldigt fort. För snart faller mörkret och då blir det kolsvart. Ja, det blir det. Mm, det har vi varit med om redan. Ja, det stämmer. Musse, du har väl lysmasken i din ryggsäck? För jag har honom inte. Nej, nej, nej. Lugn, lugn, lugn. Jag har honom i min ryggsäck. Toppen. Det kan vara bra att ta upp honom redan nu. Det är så konstigt att det blir så fort mörkt här i djurriket. Ja, det är som om någon sitter och trycker på en tänd- och släckknapp. Ja, tänk om det är någon som gör det. Nej. Tänk om de har en tänd- och släckknapp. Nej.
Nej, det finns ingen tänd- och släckknapp. Det är bara så naturen funkar här nere i djurriket. Ja, men nu måste det ju vara någon som skojar med oss. Så här mycket kan det bara inte regna. Jo, tydligen så kan det. Titta! Va? Där borta finns ett paraplyträd. Där slår vi läger i natt. Paraplyträd? Ja, spåret lilla tydligen det. Ja, det är bra. Det är bra. Men vad är ett paraplyträd för något? Det är ett träd som har jättestora blad som liknar paraplyer. Åh, det låter bra. Dit går vi. Ja, du gillar verkligen det här paraplyträdet, Boris. Det är nog för att hon inte heller tycker om att vara blöt. Ja, men precis. Ja. Hyva. Det verkar bladpratan göra i alla fall. Han sitter där bak i din ryggsäck nu, Musse, och ler. Alltså, det gör han. Ja, han ser bra nöjd ut. Vad rolig han är. Alltså, det här gillar du alltså, bladpratan. Regn. Ja, träd behöver ju vatten för att överleva. Så det förstår jag. Ja, det är sant. Ja, vi behöver också vatten för att överleva. Men jo. Jag tycker inte om att vara blöt för det. Nej, det är precis sant. Samma här. Så. Då var vi framme. Wow! Gå in du först, Helium. Okej. Bladen ser verkligen ut som paraplyer. Ja, men gå in nu, Musse. Ja, jag är lugn. Helt otroligt. Det är snustort här inne. Ja. Pippa. Ja, Spåris. Allt är bra. Ta av de blöta kläderna nu så ni inte blir sjuka. Ja, det är sant. Det är inte bra att blöta kläder på sig. Nej. Ta av dig dem nu, Musse. Ja, men jag håller på. Bra. Sigge. Ja? Kan du hjälpa mig? Med vad? Den här oxrumpjackan sitter för tajt över ryggen. Jag får inte av den. Okej, jag håller i här då. Ja. Jag tror du har svullnat upp lite, Musse. Nej, jag har inte alls svullnat. Sluta. Nej, men Musse, du måste hjälpa till att hålla emot nu. Ja, men jag håller emot. Dra då. Oj. Aj, min rumpa. Alltså, du med din rumpa. Aj. Huva, de luktade inte gott de här blöta kläderna. Nej, men de var väldigt bra att ha när det var kallt. Ja, tant Gamelina hade verkligen rätt. Vi hade inte överlevt utan dem. Nej, absolut inte. Den där tant Gamelina, hon verkar bra hon. Ja, hon är jättebra. Alla borde få ha en tant Gamelina i sitt liv. Ja, hon kan låta sträng. Ja. Men allt hon säger hon med kärlek. Hon vill en väl. Jaså. Ja, hon har blivit som en extra mamma för oss. Det låter härligt. Alla borde få ha en extra mamma, tycker jag. Ja, men förlåt, Sigge. Vad? Jag glömde bort att din mamma har gått bort. Ja, men det är ingen fara. Jag har lärt mig att leva med det. Ja, men vet du vad, Sigge? Nej. Jag tror tant Gamelina kan bli din extra mamma också. Tror du? Ja, absolut. Ja, det tror jag verkligen. Jag ska ta ett snack med henne, Sigge, när vi kommer hem med guldosten. Snällt av dig, Musse. Äsch, ingenting. Ja, men vi får se vad hon säger. Det kommer fixa sig. Ja. Men vet ni vad vi måste göra nu? Nej. Nu måste vi äta för att orka med morgondagen. Åh, vad gott med mat. Menar du de där pillren som man kan önska sig precis vad man vill att äta? Ja, det är de. Då måste jag komma på vad jag ska äta. Låt mig se. Helium, här. Här är ditt piller. Tack. Sigge? Ja. Här är ditt. Tack. Musse, vad ska du äta? Jag ska äta ostbågar med brunsås. Wow, gud vad gott. Jag vill också ha det där, mamma. Ja, det kan ju bara inte vara gott det där. Jo. Ostbågar med brunsås. Nej, skratta inte. Jag vill inte ha det här. Men vadå, fick du också ostbågar med brunsås? Oj. Men titta. Ja, nu fick du också det, Helium. Ja, tydligen. Men det gör inget, för jag tycker om den här rätten. Kul för dig. Sigge, nu gjorde du samma misstag som jag gjorde förra gången. Jo, jag vet. Förlåt, men det är lite roligt. Nej. Vadå, vad beställde ni förra gången då? Jättegod torkad fisk. Nej, hur? Nej, just det. Men då råkade jag upprepa det han hade beställt. Och så fick jag också torkad fisk. Åh, stackars dig. Ja, jag vet. Det var inte den roligaste dagen i mitt liv. Nej, men det var en av mina bästa dagar. Jag fick dubbelt upp av torkad fisk för du sa fel. Smaken är som baken, som tant Gamelina brukar säga. Vad då? Delad. Vad betyder det? Att
Man tycker olika. Jaha. Jaså, är ni också hungriga? Ja, ni får smaka av oss. Mm. Gapa stort nu, bladprataren. Oj, vad han äter. Ja. Tänk att ett blad tycker om ostbågar och brunsås. Ja, det här gillar du verkligen, bladprataren. Boris, vill du också ha en ostbåge? Ja, det är klart hon vill. Ja, här, smaka på det. Hon gillar det. Jag vill också smaka, tack. Jaha. Ja, jag vet ju inte om jag tycker om det om jag inte smakar. Nej, men precis, Sigge. Man ska aldrig säga nej till mat förrän man provat. Helt rätt, Musse. Ja. Det är inte förrän då man vet ifall man tycker om det eller inte. Nej, och faktiskt, det här var ju jättegott. Ja, men eller hur? Jag sa ju det. Ja. Ja, okej. Okay. Men lite fokus på morgondagen nu. Ja. Ja, vi måste verkligen hitta guldosten. Ja, men är ni säkra på att vi är på väg åt rätt håll nu? Ja. Vi känner tydliga spår efter mamma och pappa. Absolut, vi är på väg åt rätt håll. Ingen snack om saken. Nej. Då går vi upp med solen imorgon. Mm. Tidigt. Ja, det låter bra. Ja. Men nu måste vi vila. Det är så himla trött. Ja, samma här. Jag är helt slut. Ja, jag också. Ja, men vad ska vi sova på för någonting? Vi kan inte sova direkt på marken. Det är jätteblött och kallt. Jag har inga problem med det. Ta fram filten bara. Nej, men vänta! Vad? Tant Gommelina stoppade ner någonting i min ryggsäck. Uh-huh. Så skulle det bli en säng ifall vi behövde det. Va? Vad är det du säger? Har du en säng i ryggsäcken? Ja, jag tror faktiskt att jag har det. Vänta, ska jag kolla här. Konstigt. Hur mycket rymmer den där ryggsäcken egentligen? Ja, det kan man undra. Nu ska vi se här. Hon sa att man skulle ta upp den här. Okej. Okay. Så? Men det är ju en fyrkant liten blå gummisak. Hur ska vi kunna sova på den där, Helium? Min svans får ju knappt platt. Nej, men sov på den där ni så sover jag här. Ja, men Men vänta lite nu. Det hänger en liten lapp här med en trollformel på, som man ska säga. Trollformel. Gud, vilket svårt ord. Trollformel. Och när man läser en trollformel, då ska det hända någonting magiskt. Ska det? Ja, men precis. Okej, men vad står det då, Helium? Det står... Nu ska vi se här. Jag är så nyfiken. Atten, dratten, snorkel, däng. Vi vill sova i en säng. Oj! Haha, vad säger ni nu då? Jag tror inte mina ögon. En jättestor uppblåsbar säng. Varsågoda. Tack, jag hoppar upp först. Wow. Sigge, nu behöver du inte sova på marken. Nej, tack så mycket. Vet ni vad? Nej. Det känns som om vi tältar. Ja, det gör det. Det låter likadant när regnet slår mot bladen som när det slår mot ett tält. Ja, det gör det verkligen. Så mysigt. Jag har aldrig tältat, så jag vet inte. Nej, men det låter så här. Ja, och Sigge, ja. Då ska vi tälta med dig när vi kommer upp till människovärlden. Ja, vad roligt, det vill jag prova. Mm, hoppas dock att det har slutat att regna tills imorgon. Ja, jag får inte till min lugg när det är så här blött. Det måste sluta att regna. Musse, ska du gå omkring med den där snodda stjärtfjädern bakom örat, eller? Japp. Det är min trofé. Jaså? Den ska jag ge till Tata när vi kommer hem med guldosten. Du ser ut som en indian. Ja. Jag tycker de är så snygga. Ja, de är fina de. Hörrni, sov nu. Jag har bladpratat och Boris har redan somnat. Det är bra. Godnatt på er då. Godnatt. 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 Natti, natti. Natt, natt. Säger ni godnatt en gång till så kommer en duvjägare. Oj, jag förstår. Nej, säg det inte. Nej, hej då. Ses imorgon. Ses imorgon. Tack, hörde. Helium. Ja? Har du berättat att våra böcker innehåller över 60 fantastiska bilder? Nej, men det är sant. Och i dem får man se hur alla karaktärer och magiska världar ser ut. Så coolt. Vad är det som händer?
Min nyckelpigan Spårig som har vaknat. Jaha. God morgon på dig Spårig. Bipop. Ja, Bipop. Jag är så trött. Nej, men hjälp! Vad skriker du för, Helium? Nej, men katten Sigge är borta. Va? Kolla, var är han? Nej, har han blivit tagen av duvjägarna nu? Nej, men sluta, det där är inte ens roligt att skoja om. Ja, men vadå? Jag skojar ju inte. Va? Jag menar allvar. Kolla, bladprataren är borta också. Nej, men vad är det som händer? Har han blivit kidnappade båda två? Nej, men Musse, jag vet inte. Vi måste ha sovit som stockar som inte har märkt någonting. Ja, tyst. Det kommer någon. Gör det! En liten fisk, en liten fisk. Tjalalalalala, en liten fisk. En liten fisk, en liten fisk. Tjalalalalala, en liten fisk. Men Sigge! Ja, god morgon. God morgon. Har ni vaknat nu? En liten fisk. Ja. Går du och sjunger på en liten fisk? Ja. Driver du med oss eller? Vadå? Vad menar du? Förstår inte du hur oroliga vi har varit? Ja. Nej, men är det Musse mamma som är här? Musse mamma? Jag är inte din mamma. Nej, det vet jag väl. Men du låter som en mamma just nu. Musse mamma. Ja, men sluta Helium, det här är inte kul. Jo, lite faktiskt. Jag håller med. Nej, men vad har ni gjort för någonting Sigge? Nej, men jag vaknade när vi sa att vi skulle gå upp. Med solen. Ja. Men det gick inte att väcka er. Ni sov ju som stockar. Jag sa ju det, Musse. Ja, ja, men sen då? Nej, men bladprataren var också vaken. Så vi gick iväg för att titta om vi hittade något vatten. Vatten? Hittade ni vatten? Ja, gjorde ni det? Ja, men faktiskt. Det finns ett jättefint vattenfall lite längre bort här. Wow, ett vattenfall. Då kan vi gå dit och bada. Jo, tack. Det behövs efter att ni har gått omkring med de där blöta oxrumporna på er. Ja, vadå? Luktar vi illa eller? Ja, lite. Jaså? Nej, men usch vad ofräsch. Visa mig det där vattenfallet nu. Absolut. Ja, det skulle inte sitta fel med att få bada lite. Men... Hur ska vi få ner den här stora sängen i ryggsäcken nu? Det går ju inte. Nej, lycka till med det. Nej, men sluta och vara så negativa nu. Det finns en lösning på allt. Jaha, och vad är det för lösning? Ja, den vill jag se. Mm, och det ska ni få göra också. Jaha, okej. Okay. Jag ska se vad det står på lilla lappen här. Det är klart att tant och Melina inte har skickat med en säng som inte går att fälla ihop igen. Får du något intressant? Ja, gör det det. Det står... Vad? När sängen är använd och ska packas ihop... Ja. Läs denna trollformel. Nej, en till trollformel. Ja, men tyst nu då, Musse. Ja, ja. Mm-hmm. Atten, bratten, fjongel, fjort. Nu är det dags att packa ihop den. Oj. Jongel, fjorten. Jag dör, så roligt. Musse, inte jag som har kommit på det ordet. Nej, men det funkade. Ja, jag sa ju att det skulle funka. Ja, det hade du tur, Helium. Tur? Det där var inte tur, Sigge. Den som söker svar finner svar. Jaha, ja. Det kanske är sant då. Ja, det verkar inte bättre än så. Grymt jobbat, Helium. Tack så mycket. Okej. Ska vi gå till vattenfallet nu, eller? Ja! Mot vattenfallet! Ja, måste ta en dusch. Inte lukta usch. Musse! Ja, men så är det. Man vill ju inte lukta illa. Nej, det vill man inte. Kom nu. Ja. Gå ut till först, Helium. Okej. Akta. Ja, ja. Wow! Oh. Alltså, djurriket är så magiskt vackert. Ja. Jag såg aldrig att det var så här vackert igår kväll. Nej. Det gick inte att se. Det var för mörkt. Ja. Men titta. Där kommer det sådana där fåglar. Ja. Som ler. Titta, de ler emot oss. Ja, det är jättekonstigt. Ja. Hej, hej. De vet vilka ni är. Va? Gör de? Är det sant? Ja.
De flesta djur och varelser här nere vet att ni är vår prins och prinsessa. Jaså? Som kommit tillbaka för att försöka rädda djurriket. Jaha, ja. Nej, men känner ingen press, Helium? Nej. Nej. Nej, eller vadå? Vadå för press? Vad menar du? Ja, men ansvar. Jaha. Ansvar för att hitta guldosten och rädda djurriket. Mm. Alla verkar ju lita på att vi ska göra det, men ja. Känner ingen press. Jaha, du menar så? Ja, jag menar så. Alla verkar ju veta om att vi är ute på det här uppdraget. Ja. Sigge, är det verkligen så? Jo, men ni kan bara göra ert bästa. Mm. Det vet de också om. Ja. Ah, vad skönt. Ja. Ja, vi kan ju faktiskt bara göra vårt bästa. Ja, och det gör vi också. Absolut. Ja, vi ska verkligen kämpa för vårt kungarike. Ja! Hör ni det, alla fåglar? Ja, de verkar förstå det, för titta vad de ler. Ja, alltså de ser så roliga ut. Oj! Nej, Musse! Bajsade han rakt i huvudet på mig! Fågelskrutt! Böj dig ner! Ja, du har fågelbajs på huvudet, Musse! Men jag orkar inte! Varför händer det här alltid mig? Nöden har ingen lag! Nej, tydligen inte! Jag kissar på mig snart! Men sluta! Vad är det här för gäng? Jag har bajs på huvudet och du ska kissa i brannan. Ja. Skärp er nu. Sigge. Ja. Visa vad det där vattenfallet är. Nu. Okej. Hitåt. Ja. Bra. Ja, men sluta och skratta nu. Det här är inget kul. Jo, det är väldigt kul. Nej, det är det inte. Jo. Musse, du hade skrattat minst lika mycket ifall någon hade bajsat mig på huvudet. Ja. Ja, men nu är det inte dig de har bajsat på huvudet. Utan det är mig de har bajsat på huvudet. Ja. Vet ni vad jag tycker att ni är nu? Nej. Väldigt, väldigt barnsliga. Ja, förlåt. Ja, förlåt. Ja, men sluta nu då. Ja. Okej, sluta nu. Sluta skratta nu, Sigge. Ja. Ja, bra. Oj, men gud vad snårigt det blev här. Ja. Ja, man kommer ju knappt fram. Vad är frågan om? Så himla mycket grenar. Ja. Aj, min nos. Sigge, är det här verkligen rätt väg till vattenfallet? Ja, det är bara att knata på. Jaha. Okej. Men åh, vad mycket buskar. Lyftat. Jaha. Är det något som händer nu, Sporis? Nej, det är inget som händer, Helium. Nej. Fortsätt gå bara. Ja, fast hon brukar ju varna när det är någonting. Ja. Oh! Jag tror bestämt att det är någonting som händer. Oj. Aj. Akta. Vem är det? Akta. Ur vägen. Ur vägen? Ja, men först, god afton. God afton. Nej, god afton. Ja, god afton på dig med. Fast det är ju inte god afton, det är ju morgon. Ja, just det. Ja. Nej, dum. Du där. Ja. Ja, din bruna lilla fluffboll. Hörru du, jag är ingen brun fluffboll. Ja. Hur som helst, du står på min tå. God afton. Du står på hans tå, Musse. Det är det han säger. God afton. Men lägg av. Är det här hans tå? Ja. Ja, det stämmer. God afton. Gå av hans tå nu, Musse. Men gud, vad äckligt. Akta, jag måste hoppa. Vilken befrielse. Tack. Hörru du är så tung egentligen. Tyngre än du själv verkar tro, din lilla fluffboll. Nej, vänta lite nu. Uh-huh. Jag är ingen fluffboll för det första. Inte? Nej, jag är en mus. Och för det andra, uh-huh, hur kan dina tår vara här på stigen? Jo. När ditt huvud kommer ut från buskarna där borta. Jag har en väldigt lång hals. Ja,
Varför har du så lång hals för? För att jag äter blad som sitter högt uppe i luften. Vad gör bladen där uppe i luften? De sitter förmodligen fast på olika träd, Musse. Ja, det är såklart. Ja, det stämmer. Men kan vi återgå till det som precis hände? Ja, absolut. Mm. Jag låg och sov när någon klev på min tå. Sov du? Ja, jag vaknade. Det gjorde ont. Hoppsan. Ja, hoppsan. Jag kom för att titta vad det var. Och jag såg dig, din lilla fluffboll, stå på min tå. Okej, då tar vi det här en gång till. Aha. Jag är ingen fluffboll, din långhalsade dinosaurie. Jaså, intressant. Långhalsad dinosaurie, tror du? Nej, men jag vet inte. Jag har aldrig träffat någon med så lång hals i hela mitt liv. Inte jag heller. Nej, inte jag heller. Märkligt. Jaså. Mycket märkligt. Var kommer ni ifrån? Lite invecklat, men lång historia kort. Okej. Vi kommer härifrån djurriket. Ja. Och så blev vi uppskickade till människovärlden när vi föddes. Aha. Ja, för vår mamma och pappa. Mm-hmm. De är kung och drottning här nere i djurriket. Ja, hoppsan. Ni är inga vanliga små fluffbö. App. Förlåt. Möss. Ja, precis. Ja, det är våran prins och prinsessa du står och pratar med just nu. Aha, märkligt. Mycket märkligt. Vad? Jag har alltså haft en liten prins ståendes på min tå. Men sluta prata om din tå nu. Det där har vi glömt. Det där är överstökat. Ja. Men... vad gör ni här, så djupt inne i den stora skogen? Vi är ute på ett jätteviktigt uppdrag. Jaså? Ja, vi måste hitta guldosten och ta hem den till Tata igen. Aha, Tata, den gamla räven. Lever han än? Ja, men han är ingen räv. Varg? Nej, han är ingen varg heller. Han är en varul. Ja, sak samma. Han är också en... vad? Fluffboll. En väldigt stor fluffboll i sånt fall. Ja, verkligen. Men? Ni nämnde guldosten. Ja, precis. Var någonstans är denna guldost just nu? Det är det tyvärr ingen som vet. Nej, precis. Aha. Synd. Ja, det är synd. Men jag ska berätta något för er. Vadå? Ja, vadå? Ja, alltså, jag vet inte om det är av betydelse, men för över 200 år sedan. Ja. Alltså, länge, länge sedan. Ja, jättelänge. Vaknade jag av att någon stod på min tå. Nej. Precis som du gjorde idag. Va? Så någon annan har också stått på din tå? Stämmer. Det verkar vara en populär tå att stå på. Ja, men eller hur? Men vem var det då? Ja, precis. Ja, jag kom såklart för att titta vem det var. Vad spännande. Och då såg jag två möss. Va? Två möss? Det här kan inte vara sant. Jo, det är sant. Vad är det? De såg ut som ni två, fast större. Oj, wow. Och en av dem hade något fantastiskt vackert hängandes runt halsen. Vadå? Som ett halsband? Ja. Exakt. Och det var det vackraste jag har sett i hela mitt liv. Oj. Plus. Den var gjord av guld. Åh, det måste ha varit mamma och pappa. Ja. Coolt. Och jag tror att det var guldosten de hade med sig. Wow.
en till hemlis? Ja, i de riktiga böckerna så avslöjas det en massa mer saker om precis allt. Ja, man får typ dyka djupare in i sagan. Så missa inte det. Nej, men nu lyssnar vi vidare. Oj, oj, oj. Tänk att du har träffat vår mamma och pappa. Ja. Ja. Sigge, stäng munnen. Det kan flyga in en fluga eller någonting. Ja, men det är svårt att ta in det här bara. Ja, det tycker jag också. Ja. Jag förstår. Gör det. Men. Det är lika svårt för mig att förstå. Vadå? Att ni två. Vad är vi två? Ja. Jaha. Att ni två nu står framför mig på samma stig som er mamma och pappa gjorde för över 200 år sedan. Ja, oj, oj, oj. Ja, det är oj, oj, oj. Ja, oj, oj, oj. Ja, det är fantastiskt. Verkligen. De var här för att gömma guld och sten. Ja. Och ni är här för att finna den. Ja, det måste vi för att rädda djurriket. Ja, det är bara Musse och Helium som kan hitta den. Ja. Jaha, är det så? Ja, för vi är de enda som kan känna lukten av vad mamma och pappa har gått. Så är det. Det är därför vi står på den här stigen här och nu. Ja. Jag förstår. Du förstår mycket du. Du måste vara himla smart. Ja. Aha, tackar. Varsågod. Det kanske kommer med åldern. Vad vet jag? Men. Jag tycker ni tre verkar väldigt smarta. Aha. Och modiga. Tycker det? Tycker vi modiga? Ja. Väldigt modiga. Som vågar sig ut på ett farligt äventyr som detta. Ja, det har inte varit någon dans på rosor. Nej. Det ska du veta. Ja, det förstår jag. Ja, någon dans på rosor har det inte varit. Eller, vänta lite nu. Vadå dans på rosor? Det är ett uttryck, Musse. Jaha, ett uttryck för vad? Att det inte har varit lätt. Nej, det ska snorkråkarna veta. Ja, det har hänt en massa hemska saker på den här resan. Ja. Det var inte kul att höra. Nej. Men, ursäkta, får jag fråga en sak? Ja, fråga på du. Ni nämnde att det bara är ni två möss som kan finna guldosten. Ja, det stämmer. Det är bara vi som kan hitta den. Men. Kan inte trollerata se vad guldosten är? Vadå? Hur ska han kunna göra det? Ja! I sin magiska kula! Ja, just det! Han har ju en magisk kula! Ja, men just det, Sigge! Varför tittar han inte bara i sin magiska kula och säger var guldosten finns någonstans? Så kan vi bara gå dit och hämta den! Ja, fast... Han kan inte se var guldosten finns i sin kula. Nej. Han kan se mycket. Alltså. Men tyvärr inte det. Nej, typiskt. Det var synd. Ja, väldigt synd att han inte ser den. Ja, det hade ju underlättat. Ja. Ja, fast nu ska vi inte fokusera på det. Nej. Det är ni som brukar säga att vi ska tänka positivt. Bra. Sant. Helt sant. Bra där, Sigge. Ja. Nu måste vi tänka positivt. Absolut. Vi kommer fixa det här. Klart vi kommer. Ja, bra. Där ser ni. Ni är mycket kloka. Tackar. Ja. Att tänka positivt även i svåra stunder, det är bra. Ja, för även om det är tufft nu så tror inte jag det skulle hjälpa ifall vi deppade ihop och grävde ner oss. Nej, jag tror inte det skulle hjälpa, nej. Nej. För om vi grävde ner oss, då skulle vi inte komma så långt. Nej, och vem skulle finna guldosten då? Precis, Sigge. Ja, inte vi i alla fall. Ja, nog om det. Ingen ska gräva ner sig. Nej, man blir smutsig i pälsen och usch. Oj, nu kom finmusen fram. Ja, men Helium, sluta håll på. Gud vad löjlig du är. Ja.
Jag har en till sak att berätta. Har du? Vad då? Jag vet vilken väg er mamma och pappa tog härifrån. Hur kan du veta det? Jaha. För att det var jag som visade dem. Vad? Den hemliga vägen. Det finns en hemlig väg. Jag älskar hemliga saker. Helium, sluta babbla nu. Vad då för hemlig väg? Jo, lite längre fram här så ligger det ett vattenfall. Ja, det är dit vi är på väg för att tvätta av oss. Ja, det är det vanligaste som alla djur och varelser gör när de kommer fram till vattenfallet. Aha. Men... Vad de inte vet är att vattenfallet döljer... Vad? En hemlig väg. Jaha, San. Men hur kan ett vattenfall dölja en hemlig väg? Ja, och jag var ju där i morse och jag såg ingen hemlig väg. Nej, kanske inte. Just för att den är hemlig. Ja, det är därför du inte såg den, Sigge. Ja, den är så hemlig så man vet inte ens om att den finns. Jo. Om ni vet vart ni ska leta någonstans, ja. Då kommer ni att finna vägen som era föräldrar tog. Oj, spännande. Ja, och sant, den finns. Ja, men vart ska man leta någonstans då? Ja, det undrar jag också. Det är hemligt. Ja, men jag ska nu avslöja den hemligheten för er. Oj, oj, oj. Precis som jag gjorde för er mamma och pappa. Det blir bara bättre och bättre här. Ja. Säg innan du ångrar dig. Ja, säg nu. Om man går genom vattenfallet... Ja. Vadå? Då kan man ju få vatten i öronen. Men Musse... Ja, det är en chans du får ta. Aha, okej. Så vad händer då om vi går igenom vattenfallet? Ja. Då kommer ni fram till en vägg. Jaha. Och ni kan gå igenom den bergväggen. Nej. Vi kan ju inte gå igenom en bergvägg. Det kan ingen göra. Musse. Ja? Glömmer du bort att vi faktiskt är i ett magiskt land nu? Nej. Kommer du ihåg hålet i väggen hemma? Ja, det gör jag. Mm. Då är det väl inte så märkligt att man kan gå igenom en bergvägg här nere i djurriket. Allt är möjligt här. Ja, det är sant. Ja. Men hur är det ens möjligt? För att berget är en illusion. Det ser ut som en väg, men det finns ingen väg. Aha! Och de flesta provar ju inte att gå igenom en bergvägg. Nej. Och därför hittar de inte heller den hemliga vägen. Ja, men precis. Jag skulle inte heller prova att gå igenom en vägg. Nej. Då vore man lite koko. Ja, då vore man faktiskt lite koko i huvudet. Ja. Ja, det är det som är det fina i kråksången. Vad? Ingen vill verka dum. Nej. Därför är det väldigt få, förmodar jag, som provar att gå igenom den magiska väggen. Det är sant. Det fina i kråksången. Är det ett sånt här uttryck nu igen? Ja, precis. Du låter ju som en gammal gubbe när du pratar sådär, Sigge. Jag tycker gamla gubbar är coola. Ja, det är de. Jag råkar faktiskt vara väldigt gammal och faktiskt väldigt cool. Jaså? Alla gamla djur, varelser och människor, ja, har man mycket att lära sig ifrån. Aha. De bär på mycket erfarenhet från livet. Hur då menar du? Okej, vi säger så här. Okej, vad ska vi säga? Ja. Nej, ni säger ingenting. Ni ska lyssna på mig nu, okej? Okej. Tyst nu, Musse. Nej, men vadå? Det var inte jag. Det var ju han som sa att vi skulle säga något. Tyst nu. Ja. Jag tar dig som exempel. Din bruna lilla fluffboll. Va? Hör är du? Musse, nu skärper du dig. Nu är du tyst. Ska jag fortsätta? Ja. Ja, vi fortsätter. Jag ber om ursäkt. Bra. Okej, då fortsätter vi. Mm.
Har du någon gång gjort någonting som du sedan ångrar att du gjort? Jag? Ja? Nej. Inte vad jag kan komma på. Jo, Musse. Massa saker. Som vadå? Ja, du åt till exempel 2 giftsvampar för inte så länge sedan som du absolut inte borde ha ätit. Hoppsan, vad är det jag hör? Giftiga svampar. Det låter inte bra. Nej, och det var det inte heller. Och ja, det är något jag ångrar så här i efterhand. Jaså? Varför? För att vi blev varnade av vår vän Molo att inte äta eller röra några svampar. Ja. Men så struntade jag i det ändå. För svamparna luktade så gott. De luktade ju jordgubbe. Aha. Mm. Så då åt jag 2 stycken. Jag hade förmodligen också ätit upp den där svampen om den luktade jordgubbe. Hade du, Sigge? Ja. Ja, det är många som har smakat på svampar de inte borde smakat på. Jaså? Åh, vad skönt att höra att inte bara jag som gör fel. Nej, du är långt ifrån ensam. Mm. Alla gör fel i livet, till och från. Det är sant. Men, vad hände efter att du hade ätit svamparna? Jag började hallucinera och se saker som inte fanns. Ja, han blev jättekonstig. Oj, det låter inte bra. Nej, och så mådde jag illa efteråt. Mm. Du hade tur att svamparna inte var giftigare än vad de var, Musse. Ja. Ja, det låter som om du hade väldans tur. För det finns svampar man kan dö av om man äter dem. Precis. Jag vet. Så, skulle du göra om samma sak idag? Äta en svamp som du inte vet är giftig eller inte? Nej. Det skulle jag absolut inte göra om. Den läxan har jag lärt mig en gång för alla. Ja, du ser. Du har lärt dig av ett misstag du gjorde. Ja. Och det, min vän, kallas för erfarenhet. Erfarenhet. Ja, exakt. Och genom livets gång samlar man på sig en massa olika erfarenheter. Ja. Vilket till exempel gör att gamla gubbar, människor och djur har mycket bra saker att dela med sig av. Cool! Ja, de måste ha en massa bra saker att berätta när de levt så länge. Ja, det har vi. Verkligen. Då gillar jag också gamla människor och djur nu. Er ska jag lyssna extra mycket på. Du är en klok liten mus. Tack. Bobo. Nej, men vad är det här nu då? Ska det börja regna? Aj, ja, jag fick en droppe rakt i ögat. Var tysta. Varför då? Fick jag tyst. Okej. Detta ja? Är inte bra. Nej, är det vad jag tror att det är? Vadå? Vad är det för någonting? Du vägarna är på väg hit. Nej, skruttusjägare. Har de inget bättre för sig än att hålla på att följa efter oss? Det är deras enda uppgift för tillfället, Musse. Vadå? Att följa efter er och ta er till fånga. Vad gör vi? Ni måste gå till vattenfallet nu. Och finna den hemliga vägen. Ja. Dit kommer de inte. Inte? De vet inte om att den finns. Okej, då måste vi springa dit nu. Ja. Men tänk om vi inte hinner fram innan de tar oss. Nej, det kommer de inte. Det får de inte, Musse. Vi måste hitta guldosten och rädda djurriket. Ja, men de är nära nu. Ja, ni måste gå nu, min lilla prins och prinsessa. Ja. Och du, vad heter du? Jag heter Sigge. Sigge, du är väldigt modig som följer med dem på detta äventyr. Tack, tack. Ja, tack och hej säger jag, för nu måste vi dra. Ja, se så. Iväg med er nu. Ja. Jag försöker fördröja dem om de kommer hit. Ja, tack för all hjälp och hoppas vi ses igen. Ja. Ja, och vad heter du? Vi vet inte ens vad du heter. Nej. Jag heter... Sjusovaren. Sjusovaren? Ja, det ante mig. Du sover rätt mycket. Ja, det stämmer. Men iväg med er nu. Ja. Nu kommer de.
till sak. Okej. Att om du vill läsa våra böcker så finns de att låna på biblioteket. Ja, det är så bra. De finns även hos alla bokhandlare. Mm. Men tyst nu. Nu är det dags. Det kommer bli bra. Ja, allt kommer bli bra. Sigge, ja. Är du med? Ja, jag är här. Skynda er nu. Vi måste fram till vattenfallet innan duvjägarna kommer ifatt oss. Jag hör dem. De är nära. Men tänk inte på dem. Fortsätt gå bara. Titta, där är vattenfallet. Ja, titta, där är det. Men Sigge, det är ett jättevattenfall. Ska vi gå ner under det där? Ja, vi måste det. Oj, oj, oj. Det är lugnt. Vi fixar det här. Öppna hakan, Musse. Okej. Vi hoppar ner och så simmar vi så fort vi kan rakt genom vattenfallet. Okej, vi hoppar tillsammans på tre. Varför hoppar vi inte på fyra för? Nej, Musse, på tre, okej? Okej. Nej, jag vet inte. Ett, två, nej. Tre. Simma rakt genom vattenfallet nu! Jag simmar! Det är långt! Det är långt kvar, Iris! Allt blir bra! Det är inte långt kvar nu! Nej, är du okej, Helium? Jag är okej! Simma bara, Musse! Simma! Ja, jag simmar genom vattenfallet nu! Jag med! Satt i vatten i halsen! Hur mår du, Helium? Är du okej? Det var mycket lugnare här inne. Titta, där är bergväggen. Gå upp i vattnet nu först allihopa. Ja. Upp nu. Kan du putta mig i rumpan nu snäll? Jag kommer inte upp här. Okej. Okej. Nu är det min tur. Ja, ge mig din tass. Gud vad skönt att komma upp. Visst är det. Va, Sigge, du redan uppe? Ja. Klart det. Kolla, där är den magiska bergväggen. Ja. Ja, och ser väldigt mycket ut som en riktig bergvägg. Mm. Kommer vi verkligen kunna gå igenom den där? Killar, nu glömmer ni bort. Det är magi det handlar om. Sant. Jag tycker vi håller varandra i handen och går igenom på tre. Okej. Okay. Ett. Två. Två. Tre. Det funkar. Ja, det funkar. Wow. Det är magi. Magi. Titta blommorna. Ja. De är stora som träd. Ja, och gräset är lila. Ja, det är sant. Gräset är lila. Wow. Hur många sagovärldar kan det finnas i en sagovärld? Många tydligen. Ja. Många. Hörde ni? Ja. Vad var det? Jag vet inte. Ska ni stå där länge till eller ska ni komma hit? Men vadå? Är det någon som pratar med oss? Jag vet inte. Inte jag heller. Ja, jag pratar med er. Ser ni några andra här eller? Det är båten som ligger där framme i vattnet som pratar, tror jag. Men sluta tramsa nu, Sigge. Det är klart att det inte är en båt som pratar. Ja, klart det inte är en båt som pratar. Joho, tänk för att det är en båt som pratar. Va? Det är jag som pratar. Oj. Och om inte jag har fel så måste ni skynda er hit nu. För ni ska åka med mig. Och båten går nu. Jaså, men skynda er fram nu då. Ja. Gå. Ja, men jag går ju. Ja, kom nu. Ja, kom se. Ja, vi kommer. Lugn, Nikasrullen. Ja, men måste sluta vara artig nu. Ja. Aha, här kommer ni. Ja. Vad kul det är med främmande. Jaså. Ja, jag har varit själv alldeles för länge bara. Aha. Snark. Ja, det låter inte kul. Nej, och det är det inte heller. Nej. Men strunt i det nu, för nu är ni här. Ja, nu är vi här. Ja, och pratar med en båt. Ja, men gör inte så stor grej av det nu. Nej. Jag är en båt som pratar, du är en katt som pratar och ni är möss som pratar. Ja. Se så, hopp i nu.
Ni ska åka med mig, Sunny. Åka med dig vart någonstans? Det är jag som ska köra er på den här floden. Bort till andra sidan. Andra sidan? Ja, andra sidan utav den hemliga vägen. Ja, just det. Vad spännande. Just det, den hemliga vägen. Ja. Den är så hemlig som man knappt hittar hit. Japp. Tjingeling på den! Tjingeling! Ja, det är därför jag inte får besök så ofta, va? Ja, just det. Såklart. Trist för dig. Ja. Ja, det är det. Ja. Men... strunt i det nu! Va? För nu ska vi åka båt. Ja, då är det bråttom, eller? Ja. Ni ska väl finna guldosten. Va? Och rädda djurriket. Nej. Intressant. Jo, men hur vet du det? Sjusovaren har berättat det för mig. Va? Det är därför jag hjälper er nu. Jaså? Ni verkar ha bra kontakter. Ja. Kontakter har vi. Ja. Det har vi fått lära oss är bra att ha. Ja, men minst sagt, utan er kontakt hade ni behövt simma eller gå nu längs den här långa, långa floden. Ja. Hade inte varit lika kul, va? Nej, inte om man kan åka snabbbåt istället och komma fram fort. Ja, men precis. Vem har sagt att jag åker fort? Vadå? Åker du långsamt? Ja, jag orkar inte. Är det en snigelbåt eller? Det här är ju nästan lite underhållande. Jaså? Hur ni antar att jag åker fort? Eller som en snigel. Vad händer med mittemellan? Åker du med mittemellanfart? Ja. Nej, verkligen inte. Nej, vad åker du med för fart då? Ja. Jag åker fort. Fort. Jag åker jättefort. Jättefort. Jag åker så fort så eran päls åker av. Nej, det går ju inte. Då blir vi ju nakna. Nakenness. Och en naken katt. Det är ingen trevlig syn, det är inte. Nej, snälla. Låt mig slippa se det. Jag skojade bara. Det går fort, men inte så fort. Åh, tur. Hopp i båten nu. Nu måste vi åka. Okej, jag tar hoppa ner först. Okej. Så. Försiktigt. Bra, nu kommer jag. Bra. Och så är det du, katten. Ja, jag är redan i båten. Va? Jag märkte inte när du hoppade ner. Nej, han är som en ninja katt. Han smyger sig fram. Ja, du är grym, Sigge. Tack. Ja, då var det på med flytvästarna som ligger där. Flytvästar? Ja. Vi behövde inte ha flytvästar förra gången vi åkte båt. Nej. Va? Vad är det jag hör? Har ni åkt med någon tokstolle? Nej, ingen tokstolle. Vi åkte med Larv som heter Larvi. Ja, och Tata. Jag råkar känna dem båda. Gör du? Larvis kan jag förstå. Men Tata, han borde veta bättre. Ja, jag håller med. Jaså? Bra där. Man har alltid flytväst på sig när man åker båt. Ja. På med dem nu. Ja, jajamensan, fattas bara. Flytvästen, ja, den ska på. Den ska på. Vad var det där, Musse? Det var en fin trudelutt. Ja, tack. Jag hittade på den trudelutten nu. Cool, jag diggar den. Ja, den var rätt catchy faktiskt. Tackar. Se, så är alla flytvästar på. Japp. Fast du har glömt stjärtremmen, Musse. Men vadå för stjärtrem? Ja, men den här! Ja, men precis. Den måste du spänna fast mellan bakbenen så att flytvästen inte åker av om du hamnar i vattnet. Jaså. Så här, Musse. Spänn fast den här. Okej. Bra! Ja, men gud vad obehagligt. Det här kommer ju skava i rumpan. Nej, sluta skåpa dig nu. Håll i er, nu åker vi! Okej! Oj! Åk inte för fort nu, båten! Det kan jag inte lova! Sigge, håll i dig! Jag står stadigt, det är lugnt. Bra! Åh, nej! Vadå, Musse? Vad är det? Det är min mage. Va? Min mage börjar krångla. Krångla på vilket sätt då? Den är orolig. Va? Det känns som jag måste bajsa. Nu? Ja, nu, Sigge. Musse, är det kris på riktigt? Ja, jag hittar ju knappast på att jag håller på att bajsa på mig. Nej, du får inte bajsa på dig, Musse. Ja, tack för informationen. Båten, du måste stanna! Vad säger ni? Du måste stanna! Musse håller på att bajsa på sig! Panik! Hörde jag att någon håller på att bajsa på sig? Ja, Musse har blivit dålig i magen. Oj. Jag måste attackbajsa nu. Attackbajsa? Ja, han måste bajsa nu. Ja. Ja, men du kan inte bajsa i båten, Musse. Nej, tack. Ingen bajs i båten. Nej, men vad ska jag göra då? Hoppa i vattnet, Musse. Bajsa i vattnet. Va? Jaha. Ja, det är jättebra. Bajsa i vattnet och så kommer du upp igen och så åker vi från bajskorven. Ja, det är en bra plan. Ja, men hjälp mig ta bort den här stjärträmmen. Jag kan inte bajsa med stjärträmmen på. Nej, det kan du inte göra. Nej, knäpp upp den. Så, bra. Hoppa i vattnet nu, Musse. Hoppa. Hej. Gick det bra? Ja, det är bra. Det är lugnt. Bra.
Gör det du behöver göra nu och så kommer du upp igen. Bajsa menar du? Ja, Musse, bajsa nu och så kommer du upp igen. Ja, det är redan klart. Va? Så fort? Ja, jag sa ju att det var en attackbajs. De går fort. Sluta skratta nu, det här är inte kul. Jo, faktiskt. Lite roligt är det. Musse. Ja, vad är det? Min flytkor. Jag kom efter dig. Men, jag har min egen bajskorv. Det är inte sant. Fort nu, Musse. Kom. Den kommer efter dig. Ja, men hjälp. Är ni nära? Hjälp er då. Ja, jag har dig nu. 1, 2, 3. Musse. Vad? Du är den första jag känner som har blivit jagad av sin egen bajskorv. Men vadå? Jag kunde inte veta att det var en flytkorv. Nej, det är sant. Det är faktiskt hemskt när man blir så där dålig i magen fort. Ja. Det är ingenting man kan göra för att stoppa den. Det måste bara ut. Ja, det är sant faktiskt. Det måste det. Ja. Men lika sant som att vi måste åka vidare nu också. Ja. Så spänn stjärtrömmen igen så åker vi. Absolut. Är det säkert att du mår bra nu, Musse? Ja, jag mår jättebra. Jag behöver bara lätta på trycket. Är det långt kvar? Ja, det beror på. Beror på vad? Om ni trycker på den gula lampan som blinkar på instrumentbrädan. Vad händer då? Tryck så får ni se. Okej, jag trycker. Ja, men sådär. Då var vi framme. Ja, men båten, vad var det som hände nu? Ja, vad var det som hände? Ja. Jag förvandlade båten till en båtraket. Jaha. Vilket gjorde att vi tog oss fram väldigt fort på väldigt kort tid. Jo, jag tackar ja. Det där gick fort. Ja, vi åkte ju som ett blixtrande vitt ljus. Ja. Ja, det gick bokstavligen blixtsnabbt. Det var bland det coolaste jag varit med om. Ja, jag längtar efter att få berätta det här för Camilla. Ja, det kan inte vara många som får åka båtraket. Nej, jag är den enda som finns i djurriket. Cool. Ja. Men båten, vad ska vi ta vägen nu då? Ja, åter till verkligheten. Ja, nu ska vi se här. Ja. Ni ser busken där framme som är full av massa rosa blommor. Ja, den ser vi. Bra, ni ska bara gå igenom den busken så kommer ni ut i djurriket och verkligheten igen. Ja, den verkligheten vi måste ta tag i. Ja, sant. Vi måste fortsätta nu och följa mamma och pappas fotspår och jaga vidare efter guldosten. Sant. Vem går igenom busken först? Det gör du. Jaha, okej. Då gör jag väl det. Helium, du går i mitten och jag går sist. Okej. Då var det väl dags att tacka för oss, båten. Ja. Ja, tack så mycket för all hjälp. Ja, förlåt att jag hjälper bajsa i din båt. Inga problem. Det kan hända den bästa. Ja, men precis. Men tack så mycket då. Hej då. Hej, hej. Hej då. Tjo, tjo. Gå nu, Sigge. Ja, gud vad du stressar. Vad det luktar gott om de här blommorna. Lukta hallontårta. Vad gott, man kanske ska smaka. Musse. Nej, jag skojar bara. Ja. Ska inte smaka. Nej. Man vet aldrig vad det där är för någonting. Nej, kan vara giftigt. Ja. Men okej, då går vi igenom nu då. Japp. Är det busken med dig nu, Sigge? Japp, nu går jag. Går det bra där framme? Kommer ni igenom busken? Det går bra! Snart igenom! Bra! Vad är det som händer? Stanna, Musse! Vi har ramlat ner i ett hål i marken! Herregud! Min rumpa! Det är ju en jättegrop! Ni är ju jättelångt ner! Ja! Ja, men vad ska jag göra? Är ni okej? Det är okej, Musse! Okej. Vi fixar det här. Titta om du hittar något som liknar ett rep. Som du kan kasta ner till oss. Ett rep, säger du. Ett rep. Okej. Ska vi se här. Det finns någonting som liknar något rep här. Hittar du något? Här. Nej. Men det finns ingenting som liknar någon rep. Okej. Nej, det börjar regna. Det börjar regna nu också. Ja? Jag tror det här är en fälla. En fälla som duvjägarna byggt. Va? Nej,
Det får inte vara sant. Det får inte vara sant. Lyssna noga på mig nu. Ja. Du måste leta efter två blad. Ja. Ett som är rött och ett som är grönt. Okej. Ett rött och ett grönt blad. Men det finns ju hur många gröna blad som helst. De ser annorlunda ut mot vanliga blad. Jaha. Det är förtäckta knappar. Förtäckta knappar? Knappar för vad? Knappar som är kopplade till den här fällan. Jaha. Och jag tror att den gröna knappen, som förmodligen ser ut som ett blad, kommer skicka upp oss härifrån. Skicka upp det, säger du? Det är jättebra. Jag ska leta. Jag måste hitta den. Leta i närheten av fällan. Okej. Den finns här någonstans. Okej. Den finns här någonstans. Okej, leta. Här bakom då. Här. Nej. Men här då. Men här är det ju faktiskt någonting som ser ut som något annat än ett blad. Det går en massa. Jag har hittat två blad som inte ser ut som vanliga blad. Bra! Ett är rött och ett är grönt. Eller tror jag. Vad menar du med att du tror att de är röda och gröna? Ja, jag är inte så bra på färger. Jag kanske är färgblind. Jag vet inte. Jag blandar ihop rött och grönt. Kan inte låta bli att vara färgblind just nu, tack? Jo, det hade ju varit fint, men det funkar inte riktigt så. Musse, lyssna på mig. Du kommer fixa det här. Hemma blandar du ihop färgerna. Rött blev grönt och grönt blev rött. Och du ska trycka på den knappen som du tror är röd. Okej. Jag ska trycka på den röda knappen. Nej, på den gröna. Ja, fast den röda är den gröna på honom. Han ser tvärtom. Vilken ska jag trycka på nu? Den röda eller den gröna? Okej. Jag litar på Helium. Hon känner dig så väl. Så tryck på den knapp som är röd för dig. Okej. Är ni säkra? Nej. Men tryck ändå nu, Musse. Det är vår enda chans. Tryck, Musse. Okej. Jag trycker nu. På tre. Ja. Ett, två, tre. Det funkade. Hej. Åh, vad glad jag är att se er igen. Ja, detsamma. Det var inget kul där nere. Usch. Gå inte dit. Nej, det har jag inga planer på att göra. Men du, Sigge. Ja. Hur visste du att det här var en fälla? Och hur visste du om att det här röda och gröna bladet fanns? Trollerotta har berättat för mig om de här fällorna. Uh-huh. Och det är bara duvjägarna som bygger dem. Uh-huh. Men då kanske de är i närheten. Ja, det regnar ju. De kommer ju med regnet. Ser man på? En duvjägare! Inte vilken duvjägare som helst. Mitt namn är Fjäderspets. Nej, ledaren över alla duvjägare. Den elakaste av dem alla. Stämmer. Oj. Vi som har kommit så långt, det här är inte bra. Nej, det här är inte bra. Det är inte bra. Jag håller med. Ja, ni verkar kloka. Ni har helt rätt. Det här är inte bra för er. Inte. Men för mig... Äntligen är ni fast. Nej. Trodde ni på riktigt att ni skulle komma undan? Det är alltså du som har byggt den här fällan. Ja. Men jag hade ingen aning om att det var ni som skulle falla ner i den. Inte? Men varför byggde du den då? Ja. För att jag länge har undrat varför djur och varelser kommer ut ur den där busken där från precis ingenstans. Jaha, sant. Och vet du vad? Nej. Det kan du fortsätta undra. Aha, du är inte lite kaxig du, din lilla mus. Vi får se hur länge till det varar. Ja. Vadå? Vad har du tänkt att göra med oss? Ja. Ni är nu mina fångar. Och jag kommer ta med er till duvjägarnästet. Nej. Och där kommer ni få sitta i en fängelsehåla. Tills? Ni talar om var guldosten finns. Nej, det kommer vi aldrig göra. Nej. Inte för dig. Aldrig. Vi får väl se. Nej. Va? Vad var det där? Inget. Jag hörde ingenting. Konstigt.
Tyckte du hörde något? Nej, jag tror du hör det i synen nu faktiskt. Musse! Vänta lite nu, din lilla mus. Vadå? Vad är det för fjäder du har bakom ditt öra? Den hittade jag i skogen. Den där hittade du inte i skogen. Oj. För det där är min stjärtfjäder som du snodde i skogen. Snodde och snodde. Nej, jag lånade den av dig och tänkte nu lämna tillbaka den till dig. Precis, så är det. Tror ni jag går på det där? Ja. Nej, det gör jag inte. Nej. Och jag ska be att få tala om att det sved till ordentligt på stjärten när du drog av den där fjädern. Rätt åt dig. Alltså, skratta bäst som skrattar sist. Vadå? Nu är det slut på det roliga, Sunny. Va? För nu ska vi till duvjägarnästet. Nej! Måste han flyga så högt? Ja! Och hålen i det här nätet är på tok för stora. Vi kan ju falla rakt igenom. Inte jag. Nej, för du är större än oss, Sigge. Det stämmer. Men håll i er hårt. För om ni åker igenom hålen ner på marken så kommer ni inte överleva. Det är på tok för högt. Ja, men tack. Uppmuntrande att höra. Måste sluta babbla nu och håll i dig istället. Ja, ja. Titta där. Var? Jag tror jag ser du. Duvjägarnästet! Det är ju svart! Ja! Ett svart slott! Ja, men herregud, det ser ju ut som ett svart slott! Jag vill inte åka dit! Nej, men vad är det här nu då? Varför slår klockorna? Varnar de för någonting? De välkomnar sin herre hem! Som har ett fint byte med sig! Ja, detta ska firas! Det är ingen rolig fest det här inte. Nej! Nu kommer vi landa! Eller störta! Aj, min rumpa! Kära fiender, välkomna till duvjägarnästet. Är det bara jag som vill åka hem? Nej, jag med. Jag med. Usch, vad blött och mörkt det var här. Lako! Släng dem i fängelsehålan. Nu! Nej! Släpp mig! Släpp mig, sa jag! Släpp! Du har lyssnat på I duvjägarnas klor. Bok 4 i första serien. Av Camilla Brink, Musse och Helium. Oj, det var spännande. Men, Musse. Ja. Jag skulle vilja säga en sista sak bara. Ja, men då tycker jag du gör det. Tack. Jo, då skulle jag vilja säga att om du gillar, eller kanske rent av älskar vårt magiska äventyr, dela gärna med dig och tipsa om oss till alla dina vänner. Ja, vilken bra idé. Så att de också får en chans att kunna hänga med oss ut på denna magiska och spännande resa. Ja, men exakt. Men nu vill jag tacka dig för att du har lyssnat på vårt äventyr. Och tack för att du följer med oss på detta uppdrag. Det betyder mycket för oss. Ja. Hej då. Hej då. Och puss och fis. Puss och fis.